Vi har ju varit inne lite på det här med slutet. Du har ju slutet ganska väl, väl planerat och du tycker om lite öppna slut också har du sagt. Mm. Alltså att, men, men hur är det liksom, att, hur, pass, hur pass mycket går att planera slutet? Ja, men det kan väl också vara lite så att, att man har tänkt en sak men sen så kommer det en till dimension eller man får någon ny idé. att ja, men Så måste det också vara. Eh, mm. så att för, mig, för min del är det nog att ha liksom en trygghet i att vi vet att så här kommer att sluta. Att jag vet det längs vägen. Mm. Men sen en förhoppning samtidigt om att, att jag ska liksom hitta ännu fler grejer runt som jag kan knyta ihop det i slutet. Och de dyker mm. ofta upp längs vägen. Liksom. Just det, just det. Rörigt svar nej, jag. Jätte, nej, jättebra, jättebra svar, jag förstår precis. Men, men, att du knyter ihop lite på slutet. Är du bra på att göra, skapa slut? Är, jag är det vet styrka? inte. Jag tycker att det är svårt med slut. Mm. Så att om det blir bra eller inte, det får nog nästan läsarna ja, <laughs> avgöra. Ja, precis, precis. Men jag tycker att det är svårt och det är någonting som jag tycker är viktigt också, mm. att det blir bra. Mm. Och apropå det här att liksom vissa författare är så modiga, jag önskar nog ändå själv att jag var lite mer modig. Jag tänker kanske lite för mycket att, att, att läsarna Alltså när jag sitter i redigeringen så tänker jag så att de ska liksom vara nöjda också. Ja, För ja. att jag hatar själv att gå på bio eller så och se ja, <laughs> en film. När ja. jag är inte är <laughs> liksom nöjd på <laughs> slutet. <laughs> så att jag vill göra dem lite nöjda. Samtidigt vill jag inte att det ska vara liksom julkalender slutet. Alla bara, åh allting ja, blir bra. Ja, ja, För så är ju inte Det ja, ska finnas livet. en liten öppning. Ja. Något som skaver även på slutet. Ja, exakt. Att man inte vet allt. Liksom. Ja, det. Det mesta går ihop men inte allt. Nej, precis. Exakt. Men, men för slutet definierar ju på något vis romanen. Liksom. Du kan ha hur bra roman som helst liksom, hela vägen och så på slutet, liksom, då, ja, precis, de sista tio sidorna. Så där. Hur mycket liksom, fokuserar förlag? fokuserar Min upplevelse är att förlag och agenturer är ganska fokuserade på slutet. Att, mm, mm. Hur, hur, Upplever du det? Jo, men så kanske det är. Alltså, de, liksom, början och slutet är viktigt, liksom. sen mm. där i mitten kan det vara lite sådär. Ja, ja. Jag tror att det är så. Ja. Det är väl inget som, som de har uttalat eller sagt så, men jag, jag får den känslan ändå, att, att det är det man tittar mest på. Början mm. och slut. Ja, just det. Har du några berättelser, något, något, sådär, filmer eller tv-serier där, där du gillar slut eller där du ogillar slut? Ja, det har jag säkert. Nu kommer jag inte på någon på rak arm. Men så är det ju definitivt. Att man har gått därifrån och varit nästan arg efter ja. bion. Och sådär. Och det, det, jag gillar ja. ju inte när det blir så att liksom man känner att åh, nu kommer de här att få varandra, ja. de här personerna. Och så, ja. och så slutar det ändå med att de inte får varandra. Ja. Det, inte. det tycker jag är jobbigt. Ja, just det, just det. Men jag förstår ju samtidigt hur, hur den mm. som har skrivit, hur den tänker. Mm. Att Den kanske inte vill att allt ska bli lyckligt. Liksom. Det finns ju en dramaturgisk teori eller, som en del applicerar. Här, Matthew Weiner i Mad Men gör bland det att eh, som karaktärerna ska göra uppror mot läsarens förväntningar. Oh. Lite så här, mm. att, och, och, och. Ja, och det kan man känna ibland. Så här, men jag hade velat, velat att han gick dit, och ja, så gick han dit. Ja, liksom. just det. Men hur, hur tänker du där? Ja, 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 det är svårt där. För att lite sådana liksom, kommentarer har jag kunnat få. Liksom, att, ja, men, det kan ju inte sluta där. Nu vill man ju veta hur det går för Tommy. Och ja, vad det nu är. Eh, där kan det inte sluta. Och, och Jag förstår hur de känner, men jag kan inte heller låta dem. Liksom, att allt blir så där komplett. Det, jag kan inte det. Nej, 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 precis, precis, precis. Ja. Ja, det är intressant. Och sen så kan man ju fråga sig om, bra, om det som läsaren upplever som ett bra slut just då, kanske mm. inte är ett bra slut i förlängningen. Nej. Jag tänker så här, alla var förbannade när Soprano slutade, så där kunde du inte sluta. Och nu Nej. säger alla, vilket bra slut! Ja, så här. Ja, men så är <laughs> det är lite konstigt. Ja. Och sen också om det ska fortsätta och komma en säsong till. Och, jag menar, ja, I det. tv världen ja, så precis. måste man ju tänka lite så också kan jag ja. tro. Precis, precis. Det, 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 men det var nästan det som gjorde att jag slutade titta på Game of Thrones. Jag hatar att det kommer så mycket cliffhangers i sista avsnittet. Ja, ja. Nu ska man vänta ett år eller något på ja. nästa, Åh, fy. Nu skriver du på en serie böcker. Eh, och jag kan börja ställa frågan. Varför gör du det? Ja, det var faktiskt inte tänkt så från början. Jag hade, Tommy var en liksom bok som jag hade skrivit. Och Sen ville förlaget ha ett, ett avtal om tre böcker. Det var inte bestämt att, att det skulle bli en serie då. Utan De, de ville köpa liksom Tommy och två böcker till. Så Då skrev vi ett sånt avtal. Men sen kände jag att jag var inte riktigt färdig med Forshammar som plats. Mm. Jag ville inte fortsätta liksom Tommys historia, rakt av, men jag ville vara kvar i det, den världen. Mm. Så då, då bestämde jag att ja, men då skriver jag tre böcker om Forshammar och människorna där. Mm, och låter liksom platsen vara det som knyter ihop. Just det. En liten bruksort där ett, ett, en stor, ett stor industri är mm. ganska betydelsefull. Ja, och och Hur blev det då när du, skulle, när du kom på om jag fortsätter skriva? Kom du då på idéerna? Var det att du hade idéer till två romaner till? som som, kände att, som du gjorde? Att, eller kom du på att du ska skriva en serie och sen kom du på en romanidé? Ja, jag kom nog på en serie först, att jag ville vara kvar i Forshammar. Och Sen kom liksom idén om, om vem ska bok två handla om. Mm. Liksom. Och så, så blev det en egen värld. och så sen har jag haft... I, i huvudet hela tiden. Jag menar när, jag, när jag var i slutredigeringen av Tommy då visste jag ju att jag skulle skriva en, en andra bok så därför kunde jag också lägga in lite eh, kopplingar där. Att, att Den där som sitter i kassan och är så jobbig i bok ett den, den får en större betydelse i bok två och lite såna där kopplingar. Och så är det ju mellan alla tre böckerna. så att man, Läser man dem i följd så märker man ju det tydligt att, det. att det finns en linje. Så. och att alla alla i ett sånt här samhälle hör ju ihop. Så är mm. det ju i verkligheten. Alltså att jag själv som kommer från lilla Hofors där det bor 10 000 ja. vet ju att alla är liksom kopplade till varandra på något sätt. Och så är det ju också i den här serien. Att ja. alla... Alla hör ihop. Ja just det, just det. Karin Järertsen sa till mig för några år sedan att jag frågade henne, hon skrev ju en serie Hammarby-serien i sju delar och då så sa hon jag lägger in lite grejer men vet inte hur jag ska använda dem. Kan mm. det vara så för dig också att du lägger in lite grejer så här eller gå ja. tillbaka till första romanen och se, vad, vad hade jag här? Nu, så liksom? kan det vara, så kan det vara. Och sen kan det hända sådana konstiga grejer som när jag skrev Tommy så i en av slutscenerna där så, så hoppar Tommys mamma in i bilen. Han ska skjutsa de ska åka till ett julfirande. Eh, och då säger hon så här, Åh, har du läst i du tidningen att Maj-Lis Åkesson har dött? Har du hört det? Och han säger. Vem fan är Maj-Lis Åkesson? Alltså det där typiska som föräldrar gör, att de ska berätta vilka som har dött och sådär. Och så mm. vet man inte själv. Jo, men du vet, det är ju, det är ju han som, det är hon som har de här döttrarna och du gick väl i parallellklass. Och det blir en sån där mm. grej liksom. Mm. Och Sen så börjar ju bok två med att Maj-Lis Åkesson dör. Och Det var inte tänkt när Nej. jag skrev den här första Nej. scenen. utan det kunde jag liksom, I bok två ja, men där behövde jag en huvudperson vars förälder ska dö. Mm. Liksom. Ja. Och Då kunde jag använda det, så att det blev maj som fick inleda den andra som bara känns som en sån där... Den passerar bara förbi i första. Liksom. Det är ingen som lägger märke till den så. tror jag. Så det krävs att eller är det bra då att läsa om första boken? Det är ganska viktigt att läsa om sina böcker. Ja, men det tycker jag i det här fallet när man liksom ändå ska knyta ihop dem lite grann. Så har det för mig i alla fall varit bra. Och också att behålla liksom hur, hur sättet de pratar på. Ja, men Gunnel mm. pratar på ett visst sätt. Ska hon vara med i bok två så måste de prata på samma sätt. Mm. Jag behöver behålla dem liksom fräscha mm. i huvudet mm. på något vis. En redigering då till den andra romanen som har kommit ganska nyligen mm. då och som heter I södra Norrland väntas regn. Just det, mm. ja, grymma titlar. Och, och den första heter Kan innehålla spår av Tommy Roos. Ja, ja, precis. Och då den andra boken, när ni redigerade, när du jobbade tillsammans med redaktören och så där. Mm. Var det saker som redaktören upptäckte så här i, i, i Ja, här skrev du så här i första, eller hur, hur funkar det? Faktiskt inte. Och det var väl också mycket för att det är ju inte en, en fortsättning om samma huvudperson. Nej, det är ju en annan historia. så att Det mm. blev ju inte så många. Det är återkommande bikaraktärer liksom, mm. som dyker upp. Men, men det var inget som, som dök upp som inte liksom, ah, det här hänger inte ihop. så mm. Men det kanske också var så få saker. som det är Annat kan jag tänka mig om man har liksom samma huvudperson i flera böcker. Att det blir mm. mer att tänka på. Ja, precis, liksom. precis. Men Trots det, att du inte har samma huvudperson, men det är ändå samma ort... Då, gav det dig någonting, alltså blir det på något vis, Kan man säga att det blir lättare? eller Får du någonting gratis i den andra romanen jämfört med när du skrev den första? Nej, jag kände inte så i alla fall. jag tyckte Det var otroligt tufft med den andra. att liksom, nej Det var jobbigt. Och Det vet jag inte om det är för att, liksom, att Tommy gick bra och var populär så, eller blev omtyckt av läsarna, att jag kände någon slags press. Eller... Vad det var. Men jag tyckte att det var tufft liksom, med den andra, fast de var fristående från varandra. Så mm. att jag upplever inte att jag fick någon hjälp. Verkligen mm, nej, okay, inte! Okay, okay. Så att tipset till de som tittar ja. det är att ska du skriva en serie så, och ska du få lite hjälp Då ska du ha samma huvudperson? Ja, men det tror jag. Mm. Har man samma huvudperson då, då har man ju den med alla sina fel och brister och hur den är och hur skulle den agera. Men bygger du ett nytt liksom, universum för varje så mm. då får du ju bita i det sura äpplet eller nåt. Men hur mycket har du inför... Är du igång med trean? Trean är i redigeringsfas oj, nu. Oj, oj. Ja, Så den kommer i maj, juni någon gång. Den var som tusan alltså. Ja. Så att du har lagt sista handen vidare eller håller ni på? Jag håller på och lägger sista handen. ja. ja just det, just det. Och det är den sista då eller? Jätte Mm. Hur kommer det sig att det skulle vara tre? Då? Är det så att den här lilla orten har inte mer kött på benen eller är det bara att du känner att tre är en ganska bra siffra? Det är nog mer att jag känner att nu måste jag lämna Forshammar ett tag. Så att det, det finns ing, jag, jag stänger inte dörren för all framtid. Jag kanske vill tillbaka dit någon gång. Mm. jag tror absolut, alltså Man skulle kunna berätta om Forshammar i, i evighet. För jag menar, det är människorna där som är mm. och, och fabriken står där i bakgrunden. och Hur ska det gå för den? Alltså mm. det är ju ständigt, har man vuxit upp i en bruks, bruksort själv så vet man ju att det är ju som det här ständiga liksom, molnet som ligger över. Hur ska det gå mm. för fabriken? För att allt står och hänger med det. Liksom. Mm eller står och faller med det. Så, att, så att man skulle absolut kunna skriva mycket mer om Forshammar. Men inte nu. Nej. Nu vill jag göra något annat Nej. efter trean. Hör du eh, någonting från agenturer och att det är bra med serier? För det har jag hört. Att det är liksom serier där, där triggar böckerna triggar varandra. Liksom. Mm. Är det någon som läser en bok så läser de de andra. Så här, att det är ganska bra. Har du liksom... Jo, men så kan man väl höra. Men jag tycker också att jag har hört liksom att, att, att det här med serier börjar bli... Nu har inte varken min agent eller min, min mm. förläggare sagt det, men jag tycker mig höra att, att det inte lika, Ett tag var det ju så att alla skulle ha mm. serier. Mm. Så att det kanske är på väg ut, jag vet inte. Nej, men det borde ju rent rimligt vara så att, precis som du säger, fastnar man för bok ett. så vill man ju läsa bok två och tre. Mm. Och jag tror att vi människor nu är så himla inskolade i det här med tv-serier och sådär, Jag menar, man mm. plöjer liksom mm. tre säsonger på, på en tv-serie. <laughs> en kväll! <laughs> ja, men ungefär. Så jag tror att vi, vi, är liksom, vi vill ha mer. Det sitter mm. i oss nu så mm. djupt. Alltså, annat var det ju liksom, på 80-talet man såg ett avsnitt och sen var det en vecka och sen var det liksom ett år innan nästa säsong kom och sådär. Ja, precis, precis. så Så om det kom någon mer säsong ens. När du är klar med den här serien, då, mm. känner du att ja, du ska jag gå över till en till serie? Eller hur? Nej, hur jag, tr jag tror att jag vill skriva en, en, liksom, en ensam bok mm. eh, efter det här. Att bara liksom ge allt i en bok mm. och inte behöva tänka att det ska fortsätta så. Men jag vet inte heller. Jag har inte Nej. riktigt landat i det. Ja, det. men Spontant nu känns det som ingen serie. Nej. Och sista frågan, hur långt planerar du ditt författarskap? Då? Hur långt fram liksom? Jag skulle vilja skriva en sån bok, en sån bok, en självbiografi... Mm. Ja, det, det kommer det aldrig bli, kan jag lova! Ja, nej, nej, jag tänker nog lite så här... Det jag håller på med just nu och sen vad ska komma efter det. Mm. Längre än så kan jag inte tänka. För aj, att det blir. Jag tycker att det är mycket nog att, att vara i något och samtidigt tänka lite på nästa. Liksom. Mm. Det är så stora processer också. Jag mm. vet ju att jag vill alltid skriva, så känns det mm. nu i alla fall. Mm. kanske säger något helt annat om tre år eller aj, något. Inte. Men nej, så att jag tänker inte så långt fram. Jag tänker, jag tänker aldrig i formen av mitt författarskap. nej, liksom. Men, men det kan ju ändå vara liksom att du tänker att det där skulle vara en rolig idé. Men jag ska inte mjölka mer, Tack så mycket på Tack så mycket, Cecilia Tack så mycket.